Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder som aldrig sådär ut. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte glömt. Det finns bilder. Trevligt, varmt och gott, rolig dans och roliga personer. Ja. Och du, vad sitter du? Ja, det är första gången jag är här och det är helt underbart. Ja, jag har dansat och haft jätteskoj. När du kommer tillbaka nästa år? Det tror vi. Ja. Vad är det som är bäst med Fryksdalsdansen, hvis du ska tänka sån? Det är dansen. Det är dansen. Tycker jag. Ja. Men vädret i år, det är fantastiskt. Det är bra. Det är som att åka utomlands. Ja, vi kommer ju från Kungsbacka. Ja. Ja. Söder om Göteborg. Ja. Och vad är som är bra med Fryksdalsdansen? Bra folk, gott gemenskap så där och dansa och dricka öl och ha det gött. Ja. Och bada när det är fint väder. Det ligger ju fint, det är ju ett trevligt ställe. Man säger det är nära till sjön och det är bra band och allt. Så det är bra ordnat med allting om man säger. Är det första gången ni gör det? Nej, det är nog 7:e eller 8:e gången. Da har vi funnet noen dansere fra Sverige, tror jeg, så vi får se hvem er det vi har her. Anneli, ikke jeg. Mikke. Og Åsa. Og hvor kommer dere fra?
Jag kommer från Karlskoga. Örebro-trakten. Örebro och Fjugesta. Och där är här tydligen för att dansa eller för att festa eller vad? Vi är här för att dansa mest. Ja. Ja. Träffa alla vänner. Ja. Är det något speciellt, vad kan du säga om Fryksdalsdansen 2014? Jag som är gammal flamingofantast tycker att det är roligt att flamingokvintetten är här. Ja. Så det är plus för mig tycker jag. Ja, för dig är det något speciellt? Ja, det är väl inget speciellt, det är bara stämningen. Ja. Håller igång lite här. Mm. Ja, det är roligt. Med ja. Ungdomar och äldre blandat. Och det är så kul att se de här ungdomarna som går upp på kvällen där och försöker att bugga. Det är jätteroligt. Ja. Välja att göra precis vad man vill, dansa och festa, umgås med sina vänner och bekanta som man har träffat här under alla år.